Hejsan Sverigevänner, damer och herrar. Det är inte ofta jag tittar på SVT längre. Den avskrädes kanalerna där. Men jag fick plåga mig igenom lite grann utav ett program som gick på ettan. Kommer inte ihåg exakt nu vad det hette. Men där ingick det att det var en så kallade, jag vet inte vad det var, det skulle vara en man, en ung man från början, som inte visste vilket kön han skulle bestämma sig för. Men han hade ju till slut kommit fram till att han skulle ju vara kvinna då. Han hade ju färgat håret och både svart och blont. Alltså, det viktigaste nu tydligen är att vi i Sverige går fram med såna här perversiteter, tycker jag. Så ser jag det på det. Titta i många andra länder. Det skulle aldrig, det här med könsbyte och allting. Jag tar det i ett muslimskt land och får se om det fungerar där. Det tycker jag är bra med dem, för de håller på både kärnfamiljen och allt annat. Och håller på det normala. Som jag tycker att det är normalt i alla fall. Alltså, ett könsbyte och skulle liksom, ursäkta. Det är det viktigaste här. Det var det viktigaste där på den här TV-kanalen i det här programmet. Att om en man skulle bli kvinna eller inte. Ska vi använda våra skattepengar till sådana här struntsaker? Ja, jag säger att det är struntsaker, för jag tycker det. Det ska väl för tusan använda de pengarna till nyttiga saker istället. Ska sjukvården sköta om sådana här operationer? Det är ju horribelt. Alltså, hade det här varit på 30, 40 och 50-talet, då hade den här individen suttit inlåst på ett mentalsjukhus. För det är något fel här uppe, måste det vara. Som när man vill operera om sig. När man har blivit född till man eller född till kvinna. Då ska det vara där också, tycker jag i alla fall. Sen vad ni tycker, det struntar jag fullständigt i. Jag har mina rättigheter att yttra mig om vad jag tycker. Jag tycker det här är stor skam. Att skämma ut hela Sveriges land med att vi ska visa sånt på TV. Vi tvingas att betala det här TV-avgiften på skattsedeln. Det förstår jag mycket väl. För ingen normal människa hade överhuvudtaget velat betala till sånt här avskrädsprogram som ni visar upp. Att ni inte skäms på SVT. Så småningom kommer era, även om ni tvingar oss att betala det via skattsedeln, så kommer det är andra plattformar där de kommer att visa upp normala människor som inte vill bli omopererade till män eller kvinna, för de kvinna till man eller tvärtom. Det är inte normalt. Visserligen är jag kristen till den vida att det som står i Bibeln, det står ingenting om sånt där i Bibeln överhuvudtaget. Alltså de som är kristna på riktigt, de måste ta sig för pannan. Alltså, det här är ju horribelt. Synd att inte man kan översätta det här till engelska också. Så hade jag gjort det i så fall, för att det här borde hela världen visa. De har kanske till och med sett det redan. Se hur tanklösa vi är, att vi skämmer ut en hel nation, ett helt folk, på grund av att de visar som här avskräder på TV. Jag är så glad, jag säger det igen, att det finns andra plattformar som kommer att ta era tittare ifrån er. Det lovar jag, så sanna mina ord. Så sluta upp med, visa sånt som folk vill lyssna till och se på istället. För sånt här avskrädestrams. Fy fan. Okej, ha det bra. Glöm inte att ringa klockan så får ni nya anvisningar och prenumerera. Det är gratis.
Hej då.